Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja, Rodrigo, vi kör för första gången på svenska här. Hur går tankarna inför kvällens match mot Brynäs? Känns bra. Vi har ingen spel för lite tid, så det är en viktig match för oss och känns att vi ska spela bra. Har ni inte spelat match på 6 dagar här? Vad har ni fokuserat på under träningsveckan, Rod? Lite på hur man ska spela på press och spela ut för press. Och det är lite hårdare att jobba första 2 dagar och sen boxplay och powerplay också. För egen del då, 16 mål här under säsongen. Hur har det känts så här långt och hur ser du på avslutningen? Känns bra. Tycker jag kan spela lite bättre, men jag jobbar hårt och hoppas jag har mycket chans och jag kan göra mål. Får vi se nya mål från din klubba ikväll? Ja, jag hoppas. Tack. Du har nyligen fått besked att du ska bli pappa också för första gången. Berätta om känslan och bli pappa, Rod. Ja, känns riktigt cool. Det är fantastiskt och jag och Paula är jätte glad. Några timmar kvar till nedsläpp. Hur ser uppladdningen ut inför kvällen? Lite ispass där, lite uppvärmning och sen pregame, lite nap och sen jag är redo för matchen. Imponerande, bra jobbat och stort lycka till ikväll. Tack så mycket.